Det här är väldigt roligt att vara här i afton. Mycket välkomna hit. Det här var en sång som heter Jesus Take the Wheel. Och det är egentligen inte så här att köra skola för Gud, hur han ska lära oss att köra bil. Utan det är tvärtom. En livsskola för oss. Där Gud får ta över ibland. För våra liv räcker inte alltid till. Det finns ju svåra saker i våra liv. Jag har skrivit en bok. Den heter Vinna hela världen. Och Jesus säger vid ett tillfälle, vad hjälper en människa om man vinner hela världen men förlorar sin själ? Jag var ute med Ace of Base i många år. Och med Ace of Base så lärde jag mig väldigt mycket bra och jättemycket dåligt. Jag lärde mig hur precis man kan bli komplett tömd på självkänsla. Och ens självbild kan bli totalt krackad. För jag fick lära av de allra största och duktigaste att jag verkligen inte dög. Men förstår ni, det stämde inte riktigt. För jag tycker att det här är något av det roligaste jag vet. Ni, här i kyrkan. Jag här i en kyrka. Simon där på piano. Ser du? Så ser Simon ut. Ni får det. Och bakom mig har jag en styrman som heter Staffan. Här har vi Therese. David som sköter ljudet, så kan ni vända er om nu. Den här boken kommer ur ett föredrag som jag höll. Och det föredraget växte fram ur alla de år som jag var konfirmandledare. Och jag var tvungen att berätta hur jag själv såg på saker och ting. Hur jag själv tyckte Gud fungerade för mig. Konfirmanderna satt och lyssnade. Det var vid ett tillfälle när jag drog i bromsen och sa, nu ställer vi in det här en stund och tar vara på våra liv. För vad hjälper det, kära syster och kära bror som också var med i bandet, om vi vinner hela världen men förlorar vår själ? Boken berättar naturligtvis om mitt liv. Det är en biografi, det är mycket vanligt, naturligt, följt av ett litet liv jag har haft. Vi börjar naturligtvis från början, då jag var liten. När jag var liten så satt jag och sjöng psalmer på natten, när mamma och pappa hade gått och lagt sig. Och då sjöng jag. Jag kunde två sånger. Och det var när ormbunken rister sin vinglande topp och jag lyfter ögat mot himmelen. Och jag berättade i boken hur barn kan vara elaka. Och hur barn också var elaka mot mig. Och vad det gjorde när det klev rakt in i min rosa barndom. Och då satt jag på nätterna och sjöng. Jag lyfter ögat mot himmelen och knäpper upp mina händer till dig och Gud som är barnens vän. Min håg och tanke jag vänder. Och jag tror att Gud tog vara på den bönen. Redan som liten började jag vända mig till honom när det inte riktigt stämde. Och då vaskar jag naturligtvis kvickt fram en sång som ungefär säger samma sak. För det är en konsert, eller hur? Jag ska inte stå och prata här lite. Så bara säga en sak. Vi kommer tända ljuset på altaret. Therese kommer gå och göra det vid ett tillfälle. Vid det tillfället önskar jag att du på något sätt lyssnar, vad ska man säga, inåt, ja, utåt, ja. Lyssnar på vad Gud säger till dig. Hur vacker du är, hur fin du är och hur mycket han älskar dig. Du får gärna prata tillbaka också. Och säga jag ber för den här och den här. Eller för det. Okej? Dina ljusen tänds. Du får göra det nu också. Men ta det rätt. Nu får jag sjunga Love Song to a Savior med George Clay. Yeah.
Tusen tack. Jag skriver i boken om många olika saker. Och det är oftast så att Gud blir synlig i mitt liv när jag har det som värst. För då klarar jag mig inte själv. Det där finns det många bilder och många fantastiska historier om på olika sätt. Och jag berättar om massa sådana situationer som jag har upplevt i mitt liv. Men då tänker jag inte ta allihop för dig nu. Då skulle du bli irriterad över 11:30. Så jag ska ta några nedslag dock. Det ena är när jag packar min väska för att konfirmera mig, och i väskan så har jag inte bara med mig de där vanliga sakerna som små tjejer har. Lång eller stor, jag vet inte. Jag var ungefär lika lång som du. Då skulle konfirmera mig. Men jag hade också ett otroligt stort ok på mina axlar, och det var det att min mamma var cancersjuk. Av den sortens cancer som man egentligen inte överlever av. I. En kväll så bad de mig sätta, precis som en sån här aftonbön nästan som jag var här nu, fast en konsert. Men då var det en aftonbön. Detta var på Åstiftsgård, och jag satt i bänken och sa: gode Gud, jag vill vara salig istället för lycklig. Och det är skillnad på det. För saligheten varar fastän vi har det svårt. Och lyckan innehåller salighet. Nej, förlåt. Salighet innehåller lycka. Men jag är aldrig lika stark som saligheten. Och jag bad till Gud: snälla, kan inte jag få bli salig? För det är väl det enda jag kan vara med om just nu när mamma är så sjuk. Men det vill jag bli. Jag vill bli salig. Vi sjöng en bibelvisa. Den bibelvisan den här kvällen var: då skall Guds frid, som är mera värd än allt du tänker, ge era hjärtan och era skydd i Kristus Jesus. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt du tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Och jag läser den ifall du inte lyssnade riktigt. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt du tänker, ge ditt hjärta och dina tankar skydd i Kristus Jesus. Och det var precis vad som hände. Jag fick en frid som var mer värd än det jag tänkte. Och då förstod jag att Gud kommer att ha balans i mitt liv. Det var en sån turning point. Medan Melanie har skrivit en sång som just handlar om I turn to you. Och jag tycker så mycket om verserna: you lift my spirit, you melt the ice. Varsågod. Thank you.
Det är så här att det här gänget bakom mig, Simon, Staffan och Therese, de har gjort en jättebra låt. Och då tycker jag att vi ska plocka fram pillarna bakom så att det låter något. Man ser det där. Den handlar om Guds storhet. För det är så att Gud skapar i den himmel som börjar nu. Och det som du har som är brister i ditt liv vill han fylla på. Till exempel självförtroende vill han skapa. Kärleksrelationen som har brustit av en eller annan anledning eller som du inte har vill han göra på nytt. Och han har gjort varje bit av humor. Och han har gjort allting som är vackert. Och det vill jag ge som vill jag så vackra liv. Fantastiskt vackra liv. Riktiga. You know my hidden places, and now I lost.
årslös fullhet. Det finns inte heller i ordet, nej. Men nu är jag ju författare, och kan jag säga vad jag vill. Nästa. En bekymmerslös tillvaro drömmer jag om många gånger. Om man inte har något att bekymra. Jag tror att det är målet. Jag tror att Gud vill ge oss det så mycket. Han ser vi går omkring som små myror här och stretar och jobbar. Och egentligen vill han bara att vi ska vända oss upp och säga, här är jag. På den här bänken, i den här kyrkan är jag. Kom. Säger han. Det finns ju en historia i Bibeln. En historia som säger att Mose fick ett tilltal där han fick reda på att han skulle gå till farao och säga, nu ska du släppa slavarna för vi ska ut och hålla gudstjänst i öknen. Så nu ska du släppa dina slavar. Och det där är en historia med slutet att faktiskt farao gör det. Men det är ju så här lätt i efterhand när man sitter och läser historien, nu är det så konstigt att med tanke på de under och allt som skedde, det är ju inte så konstigt att Mose vågade gå till fara och säga någonting sånt. Det är inte jättekonstigt. Fast det är jättekonstigt. Med tanke på vem Mose var, så var det jättekonstigt. Men med tanke på vem Gud är, så slutar mycket att vara konstigt. En eldstod gick framför dem om natten när de gick, när de väl blev släppta. Slavarna kom fria. Och om dagen så gick en molnstod. Tänk om man bara fick vara så här lite modig och ge det lilla man har. Cat Stevens hade fått en liten insikt där. Liten skärva av det där. Han tog bara en liten slice av idén. I'm being followed by a moonshadow. Och under den här så kommer det komma lite kollekt. Och ni får jättegärna bara sitta sådär och slappna av. Ni behöver inte vara så duktiga på att lyssna eller någonting. Utan ni kan bara säga, ja men här är jag och känner att det är lite varmt. Eller jag måste gå en liten vända och sätta mig igen. Bara ta det lugnt. Gör vad ni vill. Här är en sån här bra sak. Man kan må bra. Leaving off in a moon shadow.
Tack så mycket. Fantastiskt. Det har ju blivit en sån här historia som berättas nästan alltid när journalister frågar och sådär, så blir man så stackars mig-syndrom. För jag blev ju överfallen en kväll. Och den här natten egentligen så blev det ett av de svåraste slagen i mitt liv. Och så gjorde mig väldigt, väldigt lycklös. Gjorde mig väldigt illa. Jag får berätta för första gången mina egna ord i boken som jag har liksom haft ett sådant eget uttryck i hela vägen. Jag behöver inte sållas genom någon journalist eller tänka speciellt efter, utan jag fick skriva mina ord på mitt eget språk. Det var väldigt speciellt bra. Den här aprilnatten 1994 är som ett stort, stort, stort lågvattenmärke i mitt liv. Och alla som har varit med om trauman på olika sätt vet precis vad jag pratar om. Man kan inte jämföra dem, och de går utanför våra ramar. Några år senare så hade jag skrivit en sång om allting. Och den sången heter Ravine. Vad som är speciellt med den är egentligen ingenting. Men bilden tycker jag är bra. För den stämmer så mycket in på mitt liv. Jag har varit en kristen person. Och jag har varit popsnöre. Och det har varit för många två helt olika saker. Men för mig har det varit att jag har blivit satt i en helt vanlig konst- och musikbransch. Och där skulle jag vara ett litet ljus i mörkret. Men jag tror också att Gud såg att det växte ganska mycket som... Mycket som frestade och mycket som ville liksom komma in och stjäla det där fina ljuset och ville att det skulle släckas. Och det finns en bild i Bibeln som handlar om tistlarna som växer upp och kväver det lilla levande. Och då kände jag att trots att jag hade den här bilden innan jag blev överfallen. Jag fick den ett år innan. Att det var precis som man hamnade och kastade bort och hamnade i en skyttegrav. Och man undrar varför jag trillar ner här. Det vill jag inte vara. Det är en läskig skyttegrav. Och då blir man ändå tacksam när gevärselden går rakt över huvudet på en. Att man inte dog. Så för mig var det här en väldigt tydlig bild. Att jag blev liksom växandes i en snedsluttning. Där det visserligen fanns väldigt mycket höga träd, tistlar och sånt som kunde kväva mig. Men också... Att det fanns en sluttning så att ljuset ändå kunde nå mig. Och de andra grejerna, de växte lägre ner. Är ni med på bilden? Ravine fick jag sjunga med mitt otroligt dåliga självförtroende och en stark bön till Gud att det skulle funka. Och framför mig den afton satt prins Albert och Céline Dion. Céline Dion var en människa som jag lyssnade väldigt, väldigt mycket på. Hon älskade hon själv. Och jag skulle med mitt spruckna självförtroende försöka framföra den här. Och då sa jag till Gud att nu får du köra den här linjen för att jag klarar mig inte det här. Och det gjorde jag. Här är sången. Love.
Herren vände sitt ansikte till dig och giv dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Men den här är den finaste. Det är min vishet. Och jag har mitt pris där hemma. Med mina små stora pris. Och det där är ju sånt vi brukar säga att jag vill det säga. Men jag har inte dödsbädden vad jag har. Det är ju sådär. Och jag vet att om min kärlek som räknas och så springer vi igen. Så är det. I alla fall för min del. Och det kan jag bara erkänna att jag är inte helt duktig på det här. Jag gör så gott jag kan. Men de stora priserna är kärlek och jag. Och Gud är kärlek. Vad har vi nåd i? Det har varit en väldigt, väldigt konstig resa med min lilla jag. Det känns underligt att stå och prata med mamma själv hela tiden. Jag skulle vilja höra er historia, men vi får ta den annan stort. Det här är något av det roligaste jag vet. För det här är på riktigt. Och Gud är på riktigt. Vi ska sjunga några sånger till. God bless the broken road that led me straight to you. De här konstiga vägarna som ser ut att vara vårt liv. De är sina Gud. Han vet precis att rakaste sträckan mellan A och B i en rätt linje. Men han har varit människa själv. Och han vet att vi gör det här. Upp och ner och fram och tillbaka. Så spelar vi dessutom bort och hälsa på dem. Och han är inte riktigt med att titta min man i ögonen idag. Men han är med att betala räkningarna. Och det räknas ju också. Men försök att möta dig själv. Försök att möta Gud. Försök att möta dina vänner, dina grannar och också dina ovänner. Med Guds hjälp går det mesta. God bless the broken road. Thank you.
ni har haft en jättetrevlig kväll. Jag ser inte så mycket här just nu. Jag ser att ni är här och att jag har tre lampor över den här och tre där. Ni får gärna pröva sen hur det känns att inte se någonting och ställa sig här. Men man ser jättemycket ljus, så jag lovar. Men det är lite så här. Men jag skulle någonstans börja ta det sista som finns i boken. Och det handlar om himlen. Himlen som jag pratade om från början. Himlen som jag pratade om är här nu. Det finns ett ord i den texten som kommer som vi ska sjunga nu. Och det är I am. I am, det betyder jag är. Och det är det. Jag är, alltså Gud är. Han är pågående, han finns här nu. Han finns i evigheten. Han finns hos dem vi älskar. Jag berättar om att min pappa dött i boken. Han finns hos honom. Han finns här. Och himlen finns här. Men där. Och det är paradoxer här på jorden. Men det är inte konstigt för Gud. Han kör 1000 år och en dag på liksom samma punkt. Och det förstår jag inte dugg av. Men han har koll. Och jag berättar i boken också hur det blir den dagen, som är den sista. Och i och med det här överfallet jag hade så har jag speciellt jobbat lite med nätter. Och det ska inte vara några mer nätter. Det ska inte vara några mer tårar. Vi ska aldrig mer ha ont. Ingen ska vara sjuk. Och jag tycker, kan vi inte ha det så nu här istället? Men det är inte så. Vi människor bär på sorger och bedrövelser. Men där. Den dagen då vi dör så kommer vi att få vår bästa dag. Och då får man längta lite grann. Eller hur? Tack så mycket för det. Thank you.
Finns det några mammor här idag? Vad är det där som inte är? Och liksom lämnar det här silkespappret med den här mojen som du har köpt.
Och du säger, men hallå, du har inte sett allt. Du har inte sett det fina när du ska ge dig. Du har ju sett små mönster och du har sett små kartonger. Men du har inte sett det jag verkligen vill ge dig. Och då förstår personen att den har fått smaker och små saker gentemot vad det är som den riktigt har fått. Och så öppnar de silkepappret. Och så är det allt de någonsin har tänkt om. Och det blir det riktiga som det ska vara. Som det var tänkt. Och jag tror vi gör så väldigt många gånger att vi tackar Gud. Ja, men det var lite mysigt här i kyrkan. Vad roligt när de tände ljus och det tyckte jag var fint. Men Gud har gett dig sin son och han har gett dig ett evigt liv. Han vill ge dig en tro på honom som du omöjligt kan hoppa eller lyfta dig i ordet för. Give me the faith that moves the mountains, mountains of sorrow and despair. Ge mig den tro som flyttar berg och det jag inte klarar. Thank you.
Alltså egentligen skulle ni haft en blombukett allihopa, även du David som skötte ljudet. Men nu är det så att jag har bara en med, men det är så att du får då ta bort den igen för oss. Så, som ett tecken på vår uppskattning. Det var jättefint här, tycker jag. Jag har njutit varenda sekund utav det hela. Så välkommen tillbaka. Ja, tack.